ready. It's a work of art. Mokadeli, new place. It's a new restaurant. Lieutenant Hart? He did not, honey. Vad heter den här blommor, pappa? Mongolia. Hä? Mongolia. Mongolia. Magnolia. Har ni inte det i Filippinerna? Magnolia, det är något. Ja. Jag är i stranden. Det är ingen sandstrand. Tulips. Det är heter en stad. Wow. Det går ju 3 miljoner. Yeah, I'm here at Malibu Beach. Ja, de där små blommorna, de heter berlitz. Berlitz? Ja. De här vita? Ja. Berlitz. Den klippte jag i förrgår. Framsidan. Och baksidan igår. Det växer som fan då. Det växer som hell. Och här är min fot. Den tar du inte på. Oh my god. Jag är här. Oh. Var ska jag gå nu då?
kan inte gå ner. Vad ska jag gå ner? Nej, jag kan inte gå. Gå fram sen du kommer tillbaka igen. Nej, hjälp mig. Så. Hur duktig du är. Du inte skäms inte. Va? Vad säger du?